Välkommen, kära lyssnare. Idag berättar jag en sann historia för dig. Det är historien om en pojke som trodde att han hade gott om tid. Han var inte fattig. Han hade ett hem. Han hade tillräckligt med mat. Han hade chanser. Ändå förlorade han allt. Han förlorade inte sitt liv genom otur eller en olycka. Han förlorade det för att han slösade sin tid varje dag. Det här är en berättelse från det riktiga livet. En berättelse om förlust, ånger och bortkastade år. Det här är verkligheten för miljoner människor som lever idag utan att märka vad de förlorar. Han förlorade inte sitt liv på en gång. Han förlorade det i små stunder, i lata timmar, i dagar utan mål. Medan andra arbetade, väntade han. Medan andra studerade, tvivlade han. Medan andra ändrade sig, tänkte han bara på det. Och när han äntligen vaknade hade något viktigt redan försvunnit inom honom. Den här historien kommer att ändra din syn på tid. Den är känslosam. Den är ärlig. Och den är också mycket bra för att lära sig svenska. Lyssna därför noga. Är du redo? Mitt namn är Alex. Jag förlorade inte mitt liv på grund av ett stort misstag. Jag tappade det för att jag inte värdesatte tiden. När jag var 20 hade jag inga stora problem. Jag var inte fattig, hade tak över huvudet och tillräckligt med mat. Mina föräldrar var inte rika, men de stöttade mig. Mitt liv var inte dåligt, men det kändes tomt. Jag saknade något. Jag hade ingen inre eld, inget mål. Jag hade en mobil, använde internet och drömde, men saknade riktning. Jag minns de dagarna väl. Jag vaknade varje morgon klockan 10, tog upp mobilen och scrollade i en timme. Sedan steg jag upp, åt i lugn och ro och stannade hela dagen i samma rum. Jag sa till mig själv, idag gör jag något nyttigt. Men sedan kom YouTube och jag öppnade Instagram. Jag försvann i en värld som peppade mig 5 minuter. Men sedan kände jag mig tom. På kvällen sa jag, det är okej, imorgon börjar jag på riktigt. Men nästa dag gjorde jag exakt samma sak. Ingen frågade mig vad jag gjorde, för jag gjorde inget fel. Jag fick inga problem, kuggade inga prov och var inte sjuk eller deprimerad. Jag drev bara omkring, men det enkla livet bröt mig långsamt ner. Folk runt mig trodde jag mådde bra, men inuti skrek en röst efter mening och ett verkligt liv. Jag lyssnade inte på den. Det var lättare att distrahera mig än att ifrågasätta mig själv. Jag visste inte ens att jag slösade tid. Mitt liv verkade normalt. Gå upp, scrolla, äta, chilla, prata, sova. Alla andra gjorde också så, men de planerade sin framtid medan jag levde bara i nuet. Vid 21 fick en vän jobb, en annan gick till ett startup, en tredje blev stor med träningsklipp. Jag tänkte, bra för dem, snart börjar jag också. Men först ville jag slappna av och njuta av livet. Den här viloperioden blev 6 månader, sedan 1 år och till slut 3 år. När jag ville börja med foto, frilans eller jobb var jag kortpeppad, sen hittade jag en ursäkt. Jag sa det till mig, rätt tid har inte kommit än. Jag är inte redo, jag behöver mer energi, jag behöver den perfekta planen. Så jag väntade och väntade och väntade. Men tiden väntade inte på mig. Jag var inte lat. Mitt huvud var alltid fullt. Jag tänkte hela dagen, målade upp stora mål och drömde om framgång. Jag föreställde mig vad jag skulle säga på jobbintervjuer och såg mig själv som framgångsrik, med pengar och respekt. Jag ville hjälpa mina föräldrar, men inget av det var verkligt. Det fanns bara i mitt huvud. Jag handlade inte, rörde mig inte och avslutade ingenting. Jag var beroende av planer, beroende av tankar och beroende av en bättre morgondag. Men livet belönar människor som agerar.
Inte de som bara drömmer. Och jag var bara en drömmare i ett litet rum. När jag var 24 blev min kusin befordrad. En barndomsvän köpte en bil. En kurskamrat flyttade utomlands. Till och med de jag kallade tidslösa började tjäna pengar och gå framåt. Och jag vaknade fortfarande klockan 10, scrollade och satt fast. Jag sa fortfarande till mig själv, det är inte för sent. Men jag var inte bara sen, jag blev oviktig. Folk frågade mig inte längre vad jag gör. De kände svaret. Ingenting. Varje gång jag såg i spegeln började jag hata mig själv. Inte på grund av mitt utseende, utan för att jag kände sanningen. Jag slösade bort allt jag hade. Men den största smärtan kom senare. Jag hade ännu inte misslyckats, för jag hade inte ens försökt. Det jag inte visste var detta. Misslyckande kommer tyst. Det kommer när man inte respekterar tiden. Det kommer när man inte dyker upp. Det kommer när man lever som om klockan inte spelar roll. Och mitt kom snabbt. Jag var 28 år och bodde fortfarande i samma rum. Jag använde ännu samma ursäkter och intalade mig att det inte var för sent. Men djupt inom mig kände jag något. Jag kände tryck, tidens tyngd. Det var inte högt och inte plötsligt, utan tyst och konstant. Varje gång jag öppnade sociala medier blev känslan starkare. Jag såg människor som var yngre än jag. De gjorde mer, var längre fram och levde intensivare. Jag hade inget jobb, inga pengar och ingen tydlig roll i livet. Bara en gammal dröm att bli fotograf. Jag hade en telefon full av appar som stal min uppmärksamhet. Jag ville inte erkänna det, för då betydde det att jag slösat 8 år. Så jag fortsatte att ljuga för mig själv. Jag sa till mig, jag behöver bara mer motivation. Jag börjar nästa måndag. Jag är annorlunda. Min tid kommer. Sedan kom en dag som ändrade allt. Det var en vanlig kväll. Jag låg i sängen och scrollade genom korta videor. Jag skrattade åt meningslösa saker och slösade ännu en timme som aldrig kommer tillbaka. Plötsligt ringde min mobil. Det var en gammal vän, Daniel. Vi hade inte talats vid på länge och jag hade knappt pratat med någon. När livet står stilla undviker du människor vars liv rör sig. Jag svarade och försökte låta normal. Men hans röst var annorlunda. Han var uppspelt. Han sa, jag gifter mig snart och vill att du tar bröllopsbilderna. Du gillade ju foto förr, eller hur? Jag har sett dina gamla bilder. Du var bra. I ett kort ögonblick låg jag. Äntligen mindes någon min dröm. Äntligen trodde någon på mig. Men inuti stannade jag upp. Jag hade inte använt min kamera på 2 år. Jag hade inte övat och inte lärt mig något nytt. Min dröm fanns bara kvar i mitt huvud. Mina händer var tomma och jag hade inget att erbjuda. Så jag ljög igen. Jag sa, jag fotar inte längre. Jag har slutat med det. Nu gör jag något annat. Han svarade, okej, inget problem. Jag frågar någon annan. Vi ses på bröllopet. Samtalet tog slut och jag satt kvar, stirrade på väggen och slutade skratta. Skärmen blev svart och tystnaden i rummet var nästan outhärdlig. Då förstod jag. Tiden hade gått vidare, men inte jag. Jag satte mig på golvet, ryggen mot väggen och grät. Inte på grund av samtalet, utan på grund av sanningen som träffade mig. För första gången såg jag hela mitt liv klart. Alla tomma dagar utan mening och riktning dök plötsligt upp och gjorde ont. Alla ursäkter, alla morgnar då jag sa 5 minuter till. Alla veckor då jag lovade att börja om. Alla timmar jag slösade på YouTube, Netflix, meningslösa klipp, chattar och prat. Jag var 28. Jag hade inga pengar, inget jobb,
inga färdigheter och inget självförtroende. Bara damm. Damm av krossade drömmar och förlorad tid. Den natten gick jag in i badrummet och såg mig i spegeln. På riktigt. Jag kände inte igen mig. Mörka ringar, trötta ögon, svaga axlar och en tom blick. Det var inte pojken som en gång sade: "Jag vill se världen och berätta historier med min kamera." Det var en pojke som förrått sig själv. Vet du vad som gör ondare än ett misslyckande? Att veta att man aldrig ens försökte. Att inse att man själv är orsaken till att livet har fastnat. Den sortens smärta är tyst, men den äter dig inifrån. Den natten kunde jag inte sova, inte av rädsla, utan av djup ånger. Det kändes som om 8 år låg på mitt bröst. Nästa morgon tog jag fram min gamla kamera. Den var dammig, batteriet var tomt och minneskortet hade gamla bilder från sista gången jag verkligen försökte. Jag tittade på fotona och föll ihop igen. De var bra, inte perfekta, men bra. Jag hade kunnat göra något av dem. Jag hade kunnat lära och öva, kunnat misslyckas och bli bättre. Men jag sa gång på gång, senare. Och senare kom aldrig. Mina föräldrar stöttade mig fortfarande, men nu såg jag sorgen i deras ögon. De sa det inget, men jag kände det. De hade hoppats att jag skulle bli något, och jag hade svikit dem. Och mig själv. Det var stunden då jag bröt ihop inuti. Inte fysiskt, inte ekonomiskt, utan känslomässigt. För just då förstod jag. Skadan fanns redan där. Och jag hade skapat den. Den natten stod jag framför spegeln. Jag kunde inte längre ljuga eller gömma mig. Jag kunde inte skylla på någon. Inte på mina föräldrar, inte på skolan, inte på livet. Det var mitt eget fel. Jag viskade en mening. Om jag inte börjar nu kommer jag att dö så här. Nästa morgon rörde jag inte mobilen. Jag scrollade inte, lyssnade inte på musik och pratade inte med någon. Jag satt bara still och lyssnade på mig själv för första gången. Jag sa till mig: inga fler lögner, ingen falsk produktivitet, inga tomma löften. Jag jagade inte längre framgång utan disciplin. Jag gjorde små, tråkiga saker varje dag. Jag ville vinna tillbaka min respekt för mig själv. Jag skapade en regel. 7 dagar, varje dag något äkta. Första dagen steg jag upp 6:30. Det kändes hemskt. Kroppen ville inte och huvudet stretade emot. Men jag satte mig med ett block. Jag skrev 3 frågor. Vad känner jag? Vad slösade jag tid på igår? Vilken liten sak kan jag göra idag? Den dagen städade jag mitt rum, inte för smutsen, utan för röran i mig. På kvällen var jag trött, men kände för första gången kontroll. Andra dagen tittade jag på 3 enkla fotoguider. Inga motivationsvideor, bara lärande. Tredje dagen gick jag ut med min gamla kamera. Den var trasig och batteriet svagt, men jag tog 100 bilder. Människor, blommor och hus. Det var pinsamt, men när jag såg bilderna grät jag igen, för något levde fortfarande i mig. 4:e dagen skapade jag en Instagram-sida. Ingen profilbild, ingen info, inga följare. Jag laddade upp ett foto, bara ett. Inte för gillningar, utan för disciplin. Dag 5 till 7 upprepade jag allt. Gå upp, ingen mobil, skriva, gå, fotografera, lära, ladda upp. Ingen framgång, inget beröm. Men jag byggde något, tyst och försiktigt. Ingen applåderade, ingen märkte det. Men jag behövde inget oväsen, jag behövde lugn. För i lugnet föds disciplin. Jag började älska rutiner. Vatten på morgonen, kalla duschar, läsa, lära, öva. Det var inte spännande, men det var äkta. Och för första gången på år var jag stolt över mig. Det betyder inte att allt var lätt. Skulden fanns kvar, ångern också. Men jag sa till mig, ja, du är sen. Ja, du har förlorat tid.
Men varje sekund du nu slösar igen är ett brott mot ditt framtida jag. Så jag fortsatte. Jag lärde mig inte bara foto, utan att ta betalt, prata med kunder, jobba snabbare och bygga förtroende. Allt gratis, utan ursäkter. Vid 29 fick jag min första betalande kund för ett födelsedagskalas. Jag fick lite pengar, men jobbade 10 timmar med bilderna. När jag fick betalt kände jag mig inte rik utan hel igen. Jag köpte ett nytt objektiv för pengarna. Inget firande, ingen lyx, bara en investering. Det blev min regel. Tjäna, investera, upprepa. Jag var ännu inte framgångsrik, men jag hade börjat. Och det var allt. Tiden hade tagit mycket från mig, men nu började jag ta tillbaka den. Jag låg fortfarande efter, med ålder, med pengar, med framgång. Men för första gången var jag före mitt gamla jag. Jag hade en kamera, även om objektivet var trasigt. Jag hade ett billigt stativ, ingen bil och ingen studio. Följare hade jag inte heller. Men jag hade något jag aldrig haft förr. Fart. Den farten kom ur tystnaden. Ingen applåderade, delade mina bilder eller kallade mig ett proffs. Jag var bara en man med en kamera och i mig brann en kamp mot mitt gamla jag. Den kampen blev min drivkraft. Jag fortsatte att lägga upp foton, en bild varje dag, oavsett vad. Jag tittade inte på likes, ville inte bli viral, använde inga trendlåtar eller speciella hashtags. Jag sökte äkta kontakt. Till varje foto skrev jag en liten historia. Ibland var det ett problem, ibland ett minne, ibland en liten lärdom. Sakta började folk lägga märke till mig. Från en kommentar blev det 10, från en följare blev det 50. Då skrev en främling. Din sida är annorlunda. Jag kommer hit för att känna något äkta. Det ena meddelandet betydde mer för mig än 1000 gilla. Jag förstod något viktigt. Folk följer inte bara talang, de följer sanning. Och för första gången levde jag ärligt. När jag var 30 sökte jag jobb hos ett litet reseföretag. De behövde någon som tog resebilder, backpackers, stigar, ögonblick. Jag skickade mina bilder, min historia och allt jag hade. De svarade. Tyvärr, vi söker någon yngre med mer erfarenhet. Det gjorde ont. Yngre, tänkte jag direkt. Jag slösade bort mina 20 år och nu säger världen att jag är för sen. Jag satt där, kameran i knät, och tänkte, du gjorde detta själv. Du väntade. Och nu har världen gått vidare. Men jag gav inte upp. Jag gjorde en ny regel. Avslag betyder att du försöker. Så jag fortsatte. Jag gav min sida ett nytt namn. Tiden du förlorade. Jag delade inte bara foton, utan också delar av min väg. Jag skrev rader som, vänta inte tills du är redo. Jag har slösat 10 år. Börja dåligt, börja rädd, men börja. Jag är ännu inte där jag vill vara. Men jag är långt ifrån den jag var förr. Detta foto är inte perfekt. Jag är inte heller perfekt. Och det är okej. Sedan hände något märkligt. Folk skrev till mig privat. En sa, jag är 26 och känner mig också vilsen. Jag trodde att jag var ensam. Här är den längre versionen av texten med ungefär 200 extra ord. Tack för att du påminner mig om att det inte är för sent. Sakta blev min sida en liten gemenskap. Många låg på botten och ville resa sig igen. Jag var inte känd, jag var inte rik. Men jag var nyttig. För första gången kändes det tillräckligt. En dag skrev en liten organisation som jobbade med psykisk hälsa till mig. De sa, vi gillar dina foton. Du visar känslor. Kan du ta bilder till vår nästa kampanj? Jag bad inte om pengar, för en positiv effekt var viktigare. Jag ville inte låta för proffsig, så jag sa det bara, ja, det är en ära. Detta projekt förändrade allt för mig.
Det var inte bara den möjliga inkomsten, utan mest meningen jag fann. Jag fotograferade människor som överlevt svåra tider, depression, oro och beroende. De hade känt smärta, men de stod kvar och visade enorm styrka. Jag såg mig själv i deras ögon, och de såg sig i mina. Kampanjen lades ut online och reaktionen var överväldigande. Folk grät, delade bilderna och skrev långa texter. Plötsligt hjälpte pojken som slösat 10 år andra människor. De kände sig sedda och förstådda. Då insåg jag något viktigt. Om jag vill växa måste jag vakta min tid som vatten, som något mycket sällsynt. Så jag byggde ett nytt system för mig. Jag steg upp 5:45, duschade kallt och läste 20 minuter. Böcker, inga skärmar. Sedan jobbade jag länge utan mobil. Jag fotograferade, redigerade och lärde mig fram till lunch. På eftermiddagen planerade jag och skrev meddelanden till kunder. På kvällen satt jag i 30 minuter och skrev i ett häfte. Jag gick och lade mig klockan 22. Jag blev tråkig. Inga fester, inget scrollande, inga trender och inga distraktioner. Bara arbete, hälsa och utveckling. Varje dag, om och om igen. Folk frågade mig, hur är du så fokuserad nu? Jag log och svarade, för att jag vet hur det är att leva utan mening och jag vill aldrig tillbaka dit. Tack för att du tog dig tid att lyssna på min berättelse. Det var ett nöje att dela mina erfarenheter med dig. Jag hoppas att du fick med dig något. Kanske känner du dig inspirerad att ta ansvar för ditt eget liv. Tid är dyrbar och varje ögonblick räknas. Tänk på dina egna drömmar. Fundera på vad du kan göra för att komma närmare dem. Har du också känt att du slösar bort din tid? Vilka steg kan du ta för att nå dina mål? Dela dina tankar i kommentarerna. Om du gillade den här berättelsen, tveka inte att gilla och prenumerera på vår sida. Din feedback är viktig och hjälper oss att fortsätta berätta inspirerande historier. Låt oss växa och lära tillsammans. Jag ser fram emot att höra från dig och läsa dina tankar. Tack för att du lyssnade och vi ses nästa gång.